Hur vill du sammanfatta årets inledning? Ja, det är samma inledning som har varit de sista 10 åren. Så att det går väldigt bra, helt klart. Och jag tror egentligen att det bygger på, vi har ju funnits i 25 år. Och det viktigaste har varit egentligen att skapa en arbetsplats där det är kul att gå till jobbet, va? Och det är en bra kultur, arbetskultur. Och det i sin tur attraherar duktiga medarbetare. Och sen det i sin tur har gjort också att vi har väldigt bra uppdragsgivare, va? Så att allting ser väldigt bra ut, helt klart. Vad innebär det att ni nu är mer av en helhetsleverantör inom finance än ni varit tidigare? Ja, det var framförallt i Stockholm som det blev uppdelat mellan de två dotterbolagen, va? Att vi hade ekonomiassistenter i dotterbolaget och sen hade vi specialister och chefer i moderbolaget. Vilket blev lite tokigt egentligen, va? Så att vi var tvungna att justera det. Men det här gjorde vi inte i Malmö och Göteborg, där var man en helhetsleverantör hela tiden. Men därför märker vi också största förändringen i Stockholm och det ser ju bra ut faktiskt. Är du förvånad att de nya satsningarna inte tyngt er rörelsemarginal mer? Ja, det gör det faktiskt. Men vi går som helhet väldigt bra, va? Och därför syns det inte så himla mycket. Men det är klart att det är ofta en liten nedsida då innan man startar ett nytt område. Och det tar kanske 2 år innan det går riktigt bra, då. Så att skulle konjunkturen fortsätta, då skulle vi faktiskt kanske se ännu bättre ut utåt sett. Hur går det med expansionen i Mellansverige? Ja, det går ju pö om pö. Vi kallar ju SCR Syd, SCR Väst. Och det är egentligen för att vi ska gå ifrån att vi finns i en stad, så att säga. Utan vi kommer att finnas i flera städer i närområdet. Och det är egentligen demografin, egentligen. Hur ser marknaden ut? Hur attraktiv är marknaden för oss? Så att på sikt så kommer vi självklart expandera.